Nu är det dags för en tjej. Här inne väntar er första nyckel, eller? Ja, ja, ja. Ja, absolut. Ni behöver någon som har koordination, räckvidd, bra balans. Vad säger ni, tjejer? Vem känns träffad? Linda. Linda? Linda. Okej. Kom igen. Kom igen, Linda. Kom igen. Micke, du snackar och jag kommer på tiden. Ja, det är det. Du ska hoppa upp på bandet. Upp på bandet. Bandet kommer börja röra sig. Spring. Ta hinkarna. Ta i taket. I taket. Du ska gå fram med hinken och hälla dem i någon slags grej som är där framme. Ta Linda. Ja, bra pricksäkerhet nu. Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Du ska inte vända dig om när du går tillbaka. Du får gå baklänges. Det har jag sett på du TV. Du måste vara framför repet. Annars kommer du att falla. Men säg också att hon får inte falla. Det är svårt för henne att höra. Ta det lugnt nu heller! Kom ihåg att det är mycket ljud där inne, så skrik. Fokusera nu, fokusera. Trycka också. Bra, Linda! Missa mycket vatten. Du måste sikta bättre! Det är så tidigt nu. Det är väl halva kanske. Ja, det är lugnt. Men skrik att man inte får vända sig om när man är tillbaka. Det är bra, det är bra. Aj, aj, aj. Oops, oops. Kom igen, Peppa. Kom igen. Det är bra med tid. Kom igen, Linda. Använd trappen. Så du bara tog den, Peppa. Här, kom ut då. Ja, men det ska hon inte göra. Hon kommer väl fortsätta. Hon har gjort illa sig. Nu får hon komma ut. Kom ut, Linda. Men varför? Jaha, men det är massa... Jaha. Mjölkkyla. Bra jobb. Det är omöjligt. Bra. Gick det bra? Gjorde det illa det? Nej. Jag tänkte att det här blir nog inte så himla svårt. Men så började det gå fortare och fortare. Och så var det ett rep precis i mitten. Och sen så skulle man ta tag i hinkarna och försöka kroka av dem där. Och då fick jag ju allt över mig, så jag tyckte det var jättesvårt. Och bandet gick snabbare och snabbare. Så spillde man ju vattnet på bandet. Det blev liksom halt. Jag tyckte det var jättesvårt. Jag var helt slut. Jag har inte den konditionen heller just nu. Så. Ingen nyckel den här gången, men du väntar flera. Kom igen. Kom igen. Jag får berätta. Kom igen. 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 K